Tjenare. Andreas från Hi-Fi-klubben här. Sonos är nog för många synonymt med smarta högtalare som den här. Men Sonos har faktiskt fler S i rockärmen. Och idag ska vi kika på deras första hörlur, Sonos Ace. Sonos och Ace är lika lämpliga som resekamrater när du ska ut och flyga, som de är till att sitta hemma i soffan och njuta av dina favoritfilmer. Du kan nämligen parkoppla de här med din soundbar. På så sätt lyssna på alla dina filmer i Dolby Atmos hemifrån. Varför ska man göra det? Well, du skulle kunna använda dem på kvällen till exempel, när barnen gått och lagt sig och du inte vill störa. Eller så kan du smygtitta på fotbollsmatchen medan din partner står och lagar mat i köket. Sonos produkter är välkända för att vara lätta att hantera. Och som sägs, de skiljer sig inte från resten. Att komma igång med de här hörlurarna är lätt som en plätt. Allt du behöver göra är ta på dig hörlurarna, klicka på strömknappen och sedan är det bara att öppna Sonos-appen. Här dyker hörlurarna upp direkt. Jag klickar på dem. Lägg till. Och där var vi parkopplade. Det kan knappast bli mycket smidigare än så här och Sonos är riktigt duktiga på att guida oss igenom hur vi installerar hörlurarna. Det kan vara så att en uppdatering här, i sådana fall, låt hörlurarna uppdateras. Hur låter de då? Sonos har producerat många produkter genom åren. Jag har hört alla. De här är de bästa de har producerat hittills. Ljudet på de här tävlar faktiskt med några av de absolut bästa hörlurar som vi har. De här hörlurarna funkar lika bra till energetiska genrer som hiphop eller house eller liknande. Men de passar även riktigt bra till andra former av musik som klassiskt, blues, rock. Ja, där är hörluren för alla ätaren. Bra tryck i basen, men den är inte allt för lös och liksom boomy som det lätt kan bli i mer bass och booster headphones. De här är hyfsat neutrala faktiskt. De låter riktigt, riktigt bra. En sak som de har lyckats riktigt bra med i Sonos Ace är bredden. Stereobredden, framförallt på de högre frekvenserna, ger mycket. Framförallt när du kopplar den till en soundbar och lyssnar i Dolby Atmos. Att kunna höra fotstegen, löv som prasslar och liknande gör väldigt mycket för känslan. Och du kan verkligen leva dig in i världen som du tittar på. Men när du vill fly världen som du sitter i, på kaféet, bussen, tåget eller vad det är där Sonos Ace skiner på riktigt. Brusreduceringen på Sonos Ace är en av de bästa jag har hört. Och de är uppe där och slåss mot de riktigt stora konkurrenterna på marknaden. Och för att vara första hörluren ett företag bygger så måste jag göra så här. Hatten av till Sonos. Den här brusreduceringen imponerar. Framförallt på lite mörkare frekvenser som bussar och liknande. Men de här är faktiskt riktigt bra på att sortera ut röster och annat prassel och liknande. Jag var faktiskt chockad hemma när jag slog på tvättmaskinen och den försvann. Bra jobbat Sonos, brusreduceringen, den satte ni på första försöket. Något annat som de också satte, det är integrationen med Sonos-appen. Det är toksmidigt att göra justeringen här i. Som ni kan se här, så kan vi i Sonos-appen justera upp och ner basen och diskanten. Vi kan även slå på ett loudness mode. Det är bra när du lyssnar på låg volym och fortfarande vill känna basen kicka som den ska. Du kan här i appen även göra flera andra justeringar. Du kan slå på eller av spatial head tracking. Som du kan använda dig av ifall du sitter hemma och kollar på tv. Vrider du huvudet så här, så hör du ljudet i den hörluren. Vrider du huvudet så här, så hör du ljudet i den hörluren. Ballfunktion. När du ansluter hörlurarna till en Sonos soundbar så har du även inbyggt stöd för Dolby Atmos. På tal om stöd, specifikationerna, de har ni här. Ja, allting som man kan förvänta sig i en hörlur i dagens marknad. Men de har faktiskt flera saker som bör belysas lite extra. Du kan lyssna på musik med kabel via USB-C. De laddar snabbt som attans och de har 30 timmars batteritid. Ska vi ta närmare titt på byggkvaliteten? Då gör vi det. Som sägs har mjuka memory foam-kuddar med ett veganskt läder. Vi har ett huvudband här i rostfritt stål som höjer kvalitetsintrycket betydligt. På insidan här har man gett öronkåporna varsin färg, vilket gör att det är väldigt enkelt att lyssna till vilken som är höger och vilken som är vänster. Håller du fel nu? Nej, det var rätt. På utsidan har vi någonting jag tycker om.
Vi har nämligen riktiga knappar. De är hyfsat lätta med sina 312 gram. I kvalitetsintrycket får en tumme upp av mig. De sitter bekvämt på huvudet tack vare memory foam kuddarna med sitt veganska läder. Men det jag verkligen gillar är det rostfria stålhuvudbandet här. Det får dem att kännas riktigt lyxiga. Tycker de är rätt snygga också. Låt oss sammanfatta. Sonos drog verkligen ut ett SE Rock-ärmen när de gjorde de här hörlurarna. Vi visste att de kunde bygga smarta högtalare och soundbars och liknande. Men hörlurar verkar inte heller vara något problem för dem. De har koll på hur man bygger riktigt bra produkter som är lätta att hantera och som låter riktigt bra. Och de här hörlurarna är faktiskt de mest väljudande Sonos-produkten jag någonsin har hört. De har imponerat på mig stort. De här måste ni höra. Och vad kan man göra det? Här, på Hi-Fi-klubben såklart. Så sväng förbi den närmaste Hi-Fi-klubb och provlyssna på Sonos Ace. Ni kommer inte bli besvikna. Och glöm inte, ni har 60 dagar köp ett köp, tack vare vår buy and try policy. Och skulle det vara så att ni ångrar er så får ni självklart pengarna tillbaka. Vi ses, antingen i några butiker eller nästa video. Ha det!